Och det här är ju en far- och son-historia, eller en son- och far- och farfar-historia. Och rymlingar, det är väl egentligen, då är vi inne på det här igen med liksom vad som är sant och vad som är falskt. För det är väldigt svårt och subtilt. Och egentligen så är det här ju en kärleksyttring från barnbarnet till farfar. Att liksom ta ut honom en sista gång till det ställe där farfar vill vara i skärgården ute på Möja.